Ibland blir det så att jag måste ligga i sängen i flera dygn i sträck. Jag vill mycket hellre vara med mina barn. Speciellt om vi i familjen ska göra någonting roligt på en lördag. Och så kan vi inte åka iväg på det. Vi får stanna hemma. Det är klart att då känner jag mig jätteskyldig.